Bootstrap är ett av de absolut mest använda ramverken som finns. Eh, en av anledningarna till detta är att eh om du skapar ett webbprojekt i Visual Studio så är det som default man använder sig av just bootstrap i Visual Studio Code. Eller förlåt, i Visual Studio om du gör en asb.net-sida. Jag tänkte ta en liten introduktion och visa hur vi kan ta och göra oss en enkel webbsida. Jag kommer att göra en liten sida med en navbar längst upp. Jag vill ha därefter en sektion med tre stycken cards. Under det ska det finnas en fullbredd stycke med text och under det en liten Liten test bara för att visa att dela upp skärmen i två delar och ha bild på ena sidan och en text på den andra sidan. Så det tänkte jag vi skulle ta och göra nu. Jag har startat igång min webbläsare och Visual Studio Code. Och I Visual Studio Code så trycker jag på menyalternativet för terminal och tar fram en ny terminal. I Vichy Studio för du upp min terminal här och jag kan skriva npm V. För att se att jag har NPM installerat. Hade den sagt command not found eller liknande så hade jag inte haft npm. Jag har installerat NPM redan. Så vi skulle kunna gå till ramverkets sida och ladda hem. Bootstrap i det här fallet men eftersom vi använder npm så varför inte installera det bara. Jag befinner mig i mappen desktop ramverk. Här kommer jag göra mitt projekt helt enkelt. npm install och vad ramverket heter och det heter ju bootstrap så jag skriver npm install bootstrap. MPM ser till att gå ut på nätet, ladda hem den senaste versionen av bootstrap och i katalogerna som jag nu fick ligger allting som rör bootstrap. Under Node Modules, Bootstrap, Dist, CSS exempelvis. Här finns alla saker som rör bootstrap och det är den där CSS-filen som jag kommer att vilja ha. Den innehåller den minifierade versionen av Bootstrap helt enkelt. Kommer dessutom att vilja ha JavaScript-fil där men alltingen ligger i Node Modules-delen där helt enkelt. Sådär, då är vi faktiskt klara med allt som vi behöver i vår terminal. Så vi kan ta och stänga bort det där och skapa mig en index.html-fil. Utropstecken för att skapa en ny mall. Vi kan kalla sidan för Bootstrap Test. Och först det jag vill göra nu är att använda mig av den här CSSen. Så jag tar och länkar in CSSen. Och CSSen fanns ju i mappen Node Modules, Bootstrap, Dist, CSS och där får jag bläddra fram till den minifierade versionen Bootstrap.min.css Det är CSS-filen som rör Bootstrap. Det är den som innehåller allting som Bootstrap vill ha så att säga. Vad det gäller Bootstrap så finns det en sak till som Bootstrap tycker om och det är nämligen Javascriptet. Så vi lägger till ett Javascript här nere. Script source är Node Modules, i e Bootstrap, i e Dist. I JavaScript där finns det en fil som heter bootstrapbundle.min.js. Den innehåller det vi behöver för att kunna använda alla tinkers and bells till bootstrap. Så nu har vi allting som vi behöver för att göra vår bootstrap-sida. Men hur ska vi då se till att göra den? Vi tar hjälp av dokumentationen som då är det viktigaste. Jag går under Docs och får all dokumentation här. Jag får reda på till exempel de olika komponenterna som finns. Och på högersidan så kan jag få lite mer information, lite mer exempel på olika saker. Det första jag vill ha är en... Ska vi se vad vi har här. vi har jättemycket prylar här. Layout. Där har vi Layout Containers. Här kan vi hitta alla prylar som vi helt enkelt behöver för den här. Så låt oss gå till Layout Container och se hur det där funkar. Okej, okay, jag kan göra mig en container på det där sättet. Kan scrolla ner och se lite exempel. Och det där ser ju bra ut. Något sånt där vill jag börja med så jag kan trycka Copy och och Nu är den kopierad och jag kan Pasta in den där. Okej, vad vill jag ha i min container? Jo, jag vill ha en navigation längst upp. Om vi går till Components. Här har vi Components och Navbar. Så här finns lite exempel på hur navigationsbars funkar. Här finns lite olika navigationsbarar och så vidare. Låt oss säga att den där ser strålande ut. Copy på den. Och paste i min kod. Sådär, nu har vi då en navigationsmeny. Jag kan väl ta och spara min fil. Och se vad det är som har hänt. Spara filen. Hoppa till webbläsaren. Tittar på min ramverksuppgift. Här har vi indexhtml filen jag gjorde. Och på det där sättet ser sidan ut nu zoomar in lite grann så man ser. Det. Men jajamensan, här ser vi att vi har en navigationsmeny med en fungerande drop down. En sökruta, vi har till och med lite hover effekter på den här knappen. Jättebra. Jag tycker vi tar och fortsätter lite grann på den här sidan. Efter navigationen så vill jag ha in tre stycken cards. Så hur gör vi det? Vi återvänder till dokumentationen. Man sitter i dokumentationen hela tiden. Först så vill jag ju ha Tre stycken kolumner och i varje kolumn ska det finnas ett kard. Så vi går under Layout. Då har vi Layout där. Layout och Grid exempelvis. Och här kan vi titta hur Layout Grid fungerar. Här kan vi säga. Div class container. Vi har en rad med kolumner i. Jättebra. Jag skulle kunna ta och kopiera den rakt upp och ner och klistra in i min kod. Så där Här har vi tre stycken kolumner. I varje kolumn så vill jag inte att det ska vara en text. Jag vill ha en, en card där. Så vi scrollar till Card. Components Card har vi där. Här finns massvis med olika card som vi kan använda oss av. Varför inte ta och använda den här första carden. Copy på den där. Och istället för ordet column så pastar jag in det jag klippt ut precis. Sådär, här har vi tre stycken cards. Image source behöver jag ändra lite där. Låt oss säga att vi tar och använder lite där. Eh, jag råkar veta att eh, om man surfar till placekitten.com snedstreck och så kan man säga hur stor bild man vill ha helt enkelt. Låt oss säga att vi drar till med en 200-200 stor bild på den där. Copy på den. Och på nästa bild pastar vi in detsamma och på det, eller nästa card. Och så pastear in. Så nu har vi tre stycken cards. Så alla cards innehåller Place-kitten. Vi kan väl titta hur webbsidan ser ut nu. Jajamensan, här har vi fått upp våran container innehållande tre stycken cards. Och lite hover-effekt på cardsen har vi också trots att jag inte har skrivit någonting. Det är det som är grejen med att använda sig av det här. Under så vill jag ha... Ska vi ska se, Där börjar containern. Eftersom vi pastar in så mycket kod så blir det lite svårt att hitta var man ska skriva sin kod någonstans. Det jag vill ha nu är i alla fall en container. Och och I den här containern ska det finnas en rubrik och lite text. Så vi kan väl ta och kika på hur vi gör det där. Går tillbaka till dokumentationen. titta på alla grejer vi har. Under layout hade vi en container. Här har vi en default container. Kopierar den där. Och paste in. Så det är så här man jobbar hela tiden. Copy från dokumentationen och paste. I den här så vill jag då ha en rubrik och eh, lite text. Vi kan väl kolla på, eh, var har vi den? Content borde det vara. Typografi är ju det jag letar efter. Headings har vi där. Strålande. Här kan jag se hur headings fungerar. Låt oss säga att jag vill ha en H2-heading där så är det helt enkelt bara att skriva H2-heading. Inga konstiga saker som man behöver och klistra in. Jag kan om jag vill göra en p-tagg med en klass för olika headings och så vidare. Jag kan använda display hedding som jag säger H1 klass display så får jag den typen av heading. Låt oss säga att jag vill ha en vanlig. så Säger en H2 innehållande några ord. Lorem Ipsum. Och så vill jag ha ett par paragrafer. Innehållande 120 Lorem Ipsum-ord. Sparar det där. Här ser vi att här har jag skapat mig ett par stycken textstycken. Hur ser sidan ut nu? Jajamensan, här har vi rubriken som vi skrev och ett par stycken med text också. Okej, det börjar arta sig. Under här så vill jag ha två stycken kolumner. En kolumn med bild och en kolumn med lite text i. Hur gör vi det då? Vi återvänder till dokumentationen. Och hittar under layout. Borde det vara? Jajamensan. Layout columns. Under layout columns så kan vi då titta på hur saker och ting funkar vad det gäller kolumner. Här tar vi till exempel tre stycken kolumner. Men vad vi kan se här så verkar det inte vara så att det är någonting som specificerar just att saker och ting ska ha en viss, eh, vad ska man säga, ja en viss layout. Här har vi tre kolumner. Jag vill ha två exempelvis. Men eftersom ingenting säger någonting specifikt om någon bredd så kopierar jag hela den där 28 ballongen. Och eh, kan stänga ner den där. Och tar och klistrar in helt enkelt den i min kod. Containern den ska ligga lite längre ner. så där. Duklas container textcenter. Ja, vi kan väl ha centrerad. Nej förresten, vi vill inte ha någon centrerad text. Jag vill heller inte ha tre kolumner så jag tar bort en kolumn härifrån. Eh, align item start. Ja, den kan väl vara kvar. Okej, här har vi två stycken kolumner i alla fall. Eh, I den första kolumnen så vill jag ha en bild. Så hur funkar det? Eh, jag hoppar till dokumentationen. Eh, content verkar det vara någonting. Images. Strålande. Eh, content. Images. Och här står det helt enkelt att för att lägga till en bild så använder man en klass som heter Image fluid. Strålande. Jag kopierar den där. Och eh, i den första kolumnen vill jag ha en bild så jag pastear den där. Nu är det ju som så att bilden i sig ska vara en sån här place-kitten igen så jag tar och scrollar upp till så att jag hittar det jag skrev nyss. Där har vi Image Source. Ska vara Place Kitten. Den får vara lite större. Vi drar till med 600. 600. Sådär. Och en alt-text på det där. Katten får det väl bli. Så. Nu ska vi i den andra kolumnen ha lite text helt enkelt. Så hur funkar det där? Ja, vi har ju sett tidigare att text, om det inte är något speciellt vi behöver, så kan vi helt enkelt bara skriva den. Så jag skriver väl en liten H2, LOREM 4 och under här så vill jag ha två stycken paragrafer innehållande kanske 50 stycken ord. På det där sättet. Så. Här har vi den där slutliga. Vi kan väl kolla på hur det ser ut också. En reload på den här sidan och där har vi den nya vi fick åt helt enkelt. Jag tycker det ser lite trångt ut här och var så jag vill nog ha lite marginal och lite spacing runt det här. Hur fixar vi det? Vi hoppar till dokumentationen naturligtvis och eh, ser alla saker som finns här. Det underlättar att jag har gjort det här en gång tidigare så jag behöver förhoppningsvis inte leta så länge efter den som heter Utilities. Där, där, där. där har vi Utilities. Snabbt jobbat av mig. Sådär, under Utilities så har vi massvis med olika saker. Bland annat har vi Spacing. Hur funkar spacing? Spacing det är ju margin och det är padding. och eh, De använder tydligen den här sättet. Vi har en property, vi har en sides, ett streck och en size. Okej, okay. propertyn. Det är antingen m för margin eller p för padding. Därefter har vi vilken sida. T för toppen, b för botten. S för eh, Morgan left och Morgan right och så vidare. Och sedan så har vi då en siffra 0 till 5 beroende på hur mycket vi ska ha. Här kan vi se helt enkelt att vi multiplicerar en variabel i SASP som heter spacer med ett visst tal och eh, vi kan då se hur saker och ting fungerar. Låt oss säga att jag vill ha lite padding bottom på saker och ting. Då kan jag helt enkelt gå in på min, eh, vad har vi den, här har vi den slutliga. Vi hoppar lite uppåt. Eh, I min Navbar, där vill jag ha lite Padding, Bottom, 4 till exempel. Sparar den där, hoppar till webbsidan och kikar. Där ser vi, studsar ner lite där. Den här texten efter mina cards, den texten som rör till min sektion där. Där vill jag också ha lite luft så vi scrollar ner till den där. Padding, topp, 5. Eller hur mycket kunde vi säga? 0 till 5. 5 är det största. Så Padding topp 5. Sparar det där, hoppar till sidan och kikar. Ja, nu ska jag göra det på fel Ja, Ännu mer spacing där. Det blir bra. Det är efter efterkort vi vill vi vill ha det så. padding top streck fem på den där. Nu bör vi ha fått lite padding om vi reloadar. Jajamensan, där fick vi lite spacing där och jag vill även ha lite spacing ovanför den här. Så jag lägger till padding-top-5 även på den där. Sådär. Så det här var i alla fall en liten snabb introduktion till hur vi kan göra en webbsida om vi använder Bootstrap. Så det går hela tiden ut på att ligga på dokumentationen, kopiera det man behöver och pasta in på sin egna sida. Låt oss säga att det är lite färger och fonter exempelvis som vi vill ändra på. Då kan vi ju naturligtvis fixa det också. Jag hade inte tänkt att göra det men i vår HTML-fil så kan vi ju efter det att vi har laddat hem bootstraps CSS-fil kan vi såklart länka in en egen CSS-fil som jag har skrivit som innehåller lite förändringar mot standardutseendet på våran bootstrap-sida. Så det där var ett Kort exempel på hur man kan jobba med bootstrap. Under här så finns det en annan film. Där vi har ett, det är inte jag som har gjort den, jag har hittat den på tuben. Där finns ett litet större exempel på hur man kan arbeta med bootstrap. Så om du väljer bootstrap så har du gjort ett bra val och lycka till med detta. Hej på svejs.